Jo! Ja, idag är det en ny vlogg som ska göras. Och idag är det inte någon vanlig vlogg som ska göras, utan vi har bestämt oss för, jag och Wilton här, mitt syskonbarn, min brors son tror jag att det är, va? Ja, det är det. Vi ska nämligen göra en talkshow. För faktiskt Bajungi produktionsbolag ska göra den första talkshowen, nämligen Bajungi talkshow. Och vi kommer ha redaktionsmöte och vi kommer skriva manus och vad som kommer behövas för att göra en talkshow. Vad behöver man till exempel? Ja, en vignett är klart att man behöver, eller hur? En vignettlåt, man behöver en programledare, man behöver gäst. Yes. Exakt. Det här ska vi liksom fixa till. Låter det? Låter bra. Då sitter jag här med redaktionen och innan varje talkshow så måste man göra manus, för det går inte bara att filma med en gång. Då har vi ena manusförfattaren här, har vi Ella Nyblom. Mm, hej. Ebba, har du några idéer? Ja. Du har tidigare skrivit manus för Helenius hörna. Jag kan vara en ostbåge. Ja, det här börjar likna någonting. Jag har sett att jag är programledare. Hur tycker du går här på manusredaktionen? Jo, det går bra. Viltons bilder på här. Ja, här bakom har vi lite förberedelser. Doris, du får ta den. Ja. Och så vill vi alltså göra någon sorts vignettlåt här då. Vi har filmat lite och så. Och nu behöver vi göra den här vignettlåten. Eller hur känns det? Ja, det känns bra. Mm, sjunga på den. Ja. För annars får ni stryk. Utav Henke. Jajamensan, och det vet de om, för då åker bältet fram. Där, Ella Wilton, var är ni någonstans? Där är ni. Du har allting färdiginspelat och jag ska klippa ihop det här nu. Så att, är ni nöjda med den så länge? Ja, jag är jättenöjd. Mm. Ni får väl knäppa med fingrarna och presentera eran talkshow. Okej. Här kommer den. Hej, det är jag som är Fritch, of course, någon av som ni vet. Men nog om mig! Bajungi talk show. Bajungi talk show. Nu ska vi komma till kvällens första gäst. En kär vän till mig. Kun Jong Il! Hej Kun, hur är läget? Det är bättre nu. För jag har haft en sjukdom i 8 år. Va? Vad då för sorts sjukdom? Den heter spagettiarmar. Jag hade den. Åh, vad sorgligt. Men du är bättre nu. Det är därför jag kom hit. För jag vill använda mina armar och mina händer till att jonglera med en tomatboll. Och jag kan väl redan börja nu, eller vad säger du? Ja, man kanske kan använda den. En, två, där räcker det. Fyra. Yeah. Tack så mycket. Det var strålande. Nej, ja, då var det här kvällens första gäst. Men snart kommer kvällens andra gäst. Här kommer tandfen. Inger Tandröta! Jag älskar tänder. Du har lite godis där. Okej, gillar du godis? Jag älskar godis. Men snart vill jag tänder. Ge mig dina tänder! Ge mig dina tänder! Åh, vilket underbart program jag har skapat. Och jag har fått lite sällskap med min hund Kön här. Och nu är det dags för vår nästa gäst. Kendra upp! Bagga, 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 boo! Här kommer hon! Du är här för att göra vad då? Jag är här för att imitera Carl Bildt. Okej, varsågod och börja. Är någonting som har funnits i dessa nordliga europeiska... Jag har hört bättre folk. Hej då. Min favorit! Volley från Volleyball Style! Jag fick komma hit. Jag har blombukett. Wow, kolla, John, kolla här. Kom. Tack snälla, vad fint. Ja, men du är ju inte här för att ge blommor. Du är här för att göra något annat. Vadå? Jag kommer hit för att sjunga. Wow, vadå för något?
Ja, jag tänkte sjunga en låt som heter Problem. Ja, då får du göra dig redo och så får du börja sjunga snart. Jag tycker gamla människor är störda. Vi måste göra våra röster hörda. Stefan Löfven, han har ett stort problem. Ej, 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 ej! Ingen politik i mitt program! Utanifrån! Ut, sa jag! Fuck you, jävla! Jag hatar det här programmet! Nej, dina blommor kan dra åt helvete! Alltså, jag menar på riktigt, fuck you! Alltså, jag kommer aldrig mer komma tillbaka och inte ens mitt gäng! Fuck you! Okej, vi går vidare! Alla har sett honom på TV:n. Den smarriga Morgan Alling! Tjena Morgan, varför är du här? Jag tänkte att jag skulle prata lite om mobbing och sådana saker. Och vad gör en människa till att han vill mobbas, att han vill stöta ut någon annan, vara elak mot någon, peka finger och vara dum? Jag har alltid undrat det. Det är ju inget bra. Morgan Alling, jag är så sjukt trött på ditt tjat om mobbing! Så, nu ska jag nämligen få besök av ingen mindre än min släkting, min kusin från Falköping, Gullan Johansson! Ja, men tjenare! Hej Gullan! Så Gullan, berätta varför du är här! Ja, jag hade ju hört att du hade en såg, va? Jo, det har jag visst, den är här! Jag tänkte ju att du skulle såga om mitt ben här. Och det blir la bra TV, va? Börja nu, så. Ja, kör. Det blir skojigt, så. Oj! Tack Gullan för att du kom hit! Ja, men tack själv. Nästa gång kanske vi får såga av en arm eller något. Ja. Bra. Hej då Gullan! Vi rullar lite reklam! Arbete för Dagens Gick! Jag har lite till en pizza! För en 20 kronor finns en köpare i en tungstor! Och det är nu för en nätig upplevelse som jag! Hallå, vet ni vad det här är? Inte jag heller. Men kör billigt snabbt. Och dags för nästa gäst! Här har vi Stina Ord som är bäst i världen på att skjuta med sitt specialbyggda gevär! Du är här för att göra vadå? Jag ska skjuta ner den där popcornskålen. Ner. Det är väldigt bra. Vi ses nästa vecka.